Nästa. Och det är ganska, det är jobbigt, man ser inte det egentligen, men jag har ju positiv, negativ och positiv här egentligen. Men som sagt, jag ska börja med att det ska vara i samma. Så om jag adderar båda led med t, så är det t minus 2s är lika med 8. Sen t plus s är lika med 5. Okej, det här är ju det perfekta exempel på subtrahonsmetoden. Alltså, du kan också subtrahera om du vill. Okej, så om jag subtraherar här nu, så gör jag så här. T minus t, är det 0? Den där är 0 nu. Så negativ 2s minus s, det är negativ 3s. Och sen 8 minus 5, det är 3. Dividerar båda led med 3. Negativ alltså. Så har vi s är lika med negativ 1. Där är vi klart redan. Okej. Och då om vi kan använda den här nu då. Så har vi t minus i plus negativ 1 är lika med 5. Så har vi, och sen har vi plus 1 där. Därför den här blir minus, den här blir minus. Så har vi 0 hela den där nu då. Så t är lika med 6. Så har vi redan här i svaret. S är lika med negativ 1 och sen t är lika med 6. Om man har inte gjort det på det sättet, så det har vi, det går bra också så här. T minus 2s är lika med 8 och sen t plus s är lika med 5. Vi kan multiplicera den här med 2. Så får vi t minus 2s är lika med 8. Så har vi 2t plus 2s är lika med 10. Så får vi den där är 0. Så har vi 3t är lika med 18. Så ni ser nu att det är ju 6. Så t är ju 6. Så det spelar ingen roll egentligen. Okej? Nästa. Jag har någonting och fått idé medan jag gör det så här. Och den här kan ni lösa det med ekvation. Som är, vad heter det nu då? Substitution. Metoden. Jag vet inte vad det är instruktionerna här, men det kan ni göra helt enkelt. Eller ni kan subtrahera. Okej? Så om jag subtraherar direkt där nu då, så har jag 0 där. Är lika med 5s. Och sen negativ 9 minus minus 4, det är negativ 5. Där är vi båda led med 5. Med 5. Så får vi 0 där. Så har vi 5s är lika med 5. Dividerar med 5. Dividerar med 5. Så har vi s är lika med 1. Och sen t löser vi genom att använda en av dem. Det spelar ingen roll, men jag väljer den mindre tal. Så har vi 7. S är ju 1. Så tar vi 4. Så t måste vara 3. Så svaret här nu då. Är s är lika med 1. T är lika med 3.